Den 19 augusti 2002 avlider Jan Stenbeck i en hjärtinfarkt. Precis så oväntat som allt han gjort. Ingen hade ju trott det 25 år tidigare att han, buspojken, lillbrorsan som egentligen skulle göra något helt annat, att han skulle lämna efter sig flera nya svenska storföretag på helt nya områden. Tele2, keep growing and continue our successful expansion. Millicom. Una palabra, un mundo posible. Idag multinationella jättar med verksamhet i över 60 länder och 45 000 anställda. Och självklara delar i svenskt näringsliv. Men vad var det för egenskaper som drev Jan Stenbeck? Som fick honom att lyckas så bra med sina företag och samtidigt så dåligt med sig själv. Det är början av 90-talet och det är fullt med plantor i Jan Stenbecks trädgård. Bland den svenska allmänheten är han mest känd för sina mediasatsningar. Han kontrollerar både TV3 och TV4 och har samtidigt fått en stämpel av känslokall och brutal kapitalist som sparkat chefer på löpande band. Men för varje bild av Jan Stenbeck tycks det finnas en motbild. Här är ett exempel. Å ena sidan i TV3, de mest kommersiella TV-program Sverige skådat. Å andra sidan, samtidigt, en seriös tidskrift i samhällsfrågor. Med mycket text, långa artiklar, höga ambitioner. Redaktör var journalisten Göran Rosenberg. Det var under hans tid som USA-korrespondent för Sveriges Television som han talat med bekanta om att Sverige borde ha en kvalificerad tidskrift av det slag det fanns gott om i USA. Och plötsligt blev han kontaktad av Jan Stenbeck. Är du förvånad att han hörde av sig första gången? Ja, absolut. Väldigt förvånad. Det var ju inte en person i min värld, kan jag säga, överhuvudtaget. Jag visste ju att han var inne i den här mediala branschen lite grann, va? Men att han skulle vilja något sånt här, det var inte på kartan. Stenbeck erbjöd sig omedelbart att finansiera tidskriften, trots att den bara var en lös idé på ett A4-papper. Han ställde inga redaktionella krav, inga andra krav. Jag fick min budget och gör den här tidningen. Utom en sak som var ett litet oskrivet villkor, och det var, förstod jag sen också, att han ville att jag skulle göra TV. Välkomna till Moderna Tider. Numera direktsänd, därmed inte helt förutsägbar. Både en intellektuell tidskrift och dessutom ett seriöst samhällsprogram i TV3. En annars helt kommersiell kanal. Det kommersiella var han ju helt för. Men han hade den där provokatören i sig, och det här var väl ett sätt. Men, och jag tror inte nödvändigtvis att han gillade Tingeltangel TV. Jag tror inte, man kan inte säga att Jan hade någon förkärlek för det. Utan han hade den här grunden entreprenör. Han var i den grunden en otrolig entreprenör, en otrolig företagare. Huvudet fullt av nya idéer hela tiden. Som sagt, tjäna pengar var för honom helt inte bara tillåtet utan nästan ett enda mål. Han pratade mycket om det, va? Men i grunden tror jag att han ville ha roligt för pengarna. Jag vill hoppas och tror att det här får tillskrivas på det kontot. Och det roligaste för Jan Stenbeck var att starta företag. Minst några nya
varje år. Så jag upplever inte så. Jag upplever att åstadkomma någonting är en av de stora självuppfyllningarna. Det är en sån här enorm orgasm. Liksom. Det här har jag gjort. Särskilt kul var det om man samtidigt kunde busa och retas. Helst med den konventionella företagsvärlden. De i vanliga fall strikta och tråkiga årsredovisningarna fick sina små korn av bus. Nyckeln på finansbolaget Invicks omslag fick olika färg beroende på resultatet. Guld var förstås bäst. I en av mediegruppen MTGs årsredovisningar fick två chefers huvuden byta plats. Andra år skulle hela styrelsen klä ut sig. Inte alltid så roligt för de inblandade. På ett styrelsemöte så sa vi ska göra en bild där du står på, i triumfvagnen och sådär. Vem sa detta? Jan, det var hans idé. Jag tyckte det var lite genant när de klädde ut och jag skulle stå där inför fotografen och alltihop och sånt där. Men efteråt så tycker jag inte det. Efteråt så har jag förstått att det där var en hyllning till mig och den ska jag vara glad för och tacksam över. Men busandet skulle avta i styrka. Jan Stenbecks sista 10 år var långt ifrån enbart kul. 1992 skulle bli ett svart år på flera sätt. Sverige var i djup ekonomisk kris. Banker och fastighetsbolag hade gått omkull och räntorna rusade i höjd. 500% i marginalränta och kaos på de internationella valutamarknaderna. Samtidigt levde investmentbolaget Kinnevik allt mer på lånade pengar. 10 års hittills olönsamma satsningar på mobiltelefoni, satelliter, media och andra nya projekt började kännas ordentligt. Ni hade lånat mycket pengar. Vi hade lånat mycket pengar. Det krävde mycket pengar. De här investeringarna som gjorde krävde ju mycket pengar. Jag kommer inte ihåg siffrorna, men det börjar med 1 miljard i alla fall. Det är för varje år. 1 miljard i nya lån varje år i flera års tid. Kinnevik var skuldsatt upp över öronen. Det var tuffa tider, det var ingen tvekan om. Men Jan Stenbeck visade inga tecken på att ge upp sina satsningar. Viggo Karlund är en av de verkliga veteranerna i Kinnevik-koncernen. Anställd redan 1968, på pappa Hugos tid, för att sälja motorsågar och traktorer. Och senare vd för Kinnevik. Tänkte ni aldrig då att det kanske var fel, satsningen på mobiltelefoni? Nu är det dags att lägga ner. Jo, men där var väl Jans styrka. Han var ju envis som en röd gris. Och han hade ju valt en väg och det fanns väl inte så mycket reträttväg heller kan man säga. Men visst var det många av oss som var både rädda och tveksamma när det var som värst. Hur riskbenägen var han? Ja, han var oerhört riskbenägen. Det är ingen tvekan om det. Han gick längst ut på trampolinen. Nu krisåret 1992 börjar man på Kinneviks husbank Handelsbanken bli orolig för alla lån man gett Kinnevik. Och banken lovar hjälpa till, för det finns en lösning. Ett av Kinneviks bolag är ännu lönsamt. Korsnäs pappersbruk utanför Gävle, som också äger mycket värdefull vattenkraft. Men tillgångarna kommer man inte åt. Kinnevik äger bara drygt hälften av det börsnoterade Korsnäs. Med bankens hjälp lägger man ut bud till de andra aktieägarna och lyckas så småningom köpa hela Korsnäs och införliva det med Kinnevik. Därmed får Kinnevik direkt tillgång till Korsnäs vinster och vattenkraften kan säljas. På det sättet fick vi loss ungefär 2 miljarder kronor netto. Och det gjorde ju att situationen såg helt annorlunda ut efter vi hade genomfört alla de här åtgärderna.
Kinnevik är räddat tills vidare. Men de stora intäkterna låter ännu vänta på sig. Och med ett 30-tal större bolag inom Kinnevik-gruppen är det mycket för John Stenbeck att hålla rätt på från kontoret i New York. Han ringde ju kolossalt mycket telefon. Varje beslutsfattare fick säkert mer än både ett och två, tre samtal per dag. Det var ju i princip varje dag, ett par gånger. Varje dag. Han visste ju att jag åkte 7:30. Så att mellan 7:30 och 8:00 så ringde han och ställde frågor. Och så ringde han ju vid 8:30 och frågade om de var lösta. Jag tror att han måste ha haft världens största telefonräkning, för han pratade i telefon många timmar varje dag. Massor med människor som han ringde upp, kollade, presenterade fram och tillbaka, sonderade vad det som pågår. Han var oerhört välinformerad. Han lät ju aldrig någon veta allt. Nej. Kommer ihåg en gång vi satt i Luxemburg, så fick vi en bild över alla företag som fanns i gruppen. Jag vet inte om det var alla, men jag tror det. Och det var även de finansiella konstruktionerna och allting var med. Men det fattades pilar på pappret. Och så satt jag och tittade på det där och så lutar sig Jan över axeln bakifrån och så säger han: ja, vad tycker du, säger han. Jo, men jag saknar det där smörpappret med pilar, säger jag till honom. För man såg inte riktigt hur det gick. Och så här, kan du lista ut några sen? Ja, där går en och där går en. Ja, och sen då? Så bara skrattade. Man fick ju inte smörpappret med pilarna. Så att säga. Han måste ju också ha valt medarbetare som han förstod inte skulle kunna gadda sig samman mot honom och resa sig upp som en person och säga: nej, Jan, nu är det för galet. Nu gör vi så här istället. Då har vi bestämt oss och en massa direktörer. Men jag misstänker att han, alltså Jan hade väldigt långa fingrar. De var så där en halv meter, va? För att han kunde nästla sig in i de hemligaste utrymmen i mig och på många andra människor och hitta någon svag punkt. Och så hade han tillgång och kunde spela på det där. Och hur det gick till har jag ingen aning om, men det var något trolleri i alla fall. Han var inte en människa som kunde leda en organisation. Absolut inte. Det tror jag inte han kunde. Hur märktes det då? Ja, man ska leda en organisation, då måste man ju vara närvarande, förklara vad som, vilken kontext man lever i, vad man ska göra, motivera och så vidare. Han hade inte tålamod med det. Det var som det var Jans företag, enbart. Trots att det ju fanns många andra aktieägare i det börsnoterade Kinnevik. De gamla ägarfamiljerna Klingspor och von Horn, men också fonder och institutioner och småsparare. I ärlighetens namn, styrelsen var till stor del Jan. Så var det. Kanske var det ingen slump att Kinneviks årsredovisningar år efter år avbildar de underordnade cheferna som om de såg upp till en högre makt. Han var ju då vägvisaren för oss, många av oss. Och jag hade ju känslan många gånger att han hade inte en aning om vart vi var på väg. Men han gick och vi tog rygg på honom. Det var ingen tvekan om vem som var ledaren och vem som var bäst. Både i affärslivet och privat. Att leva nära Jan var inte så lätt, minns hans fästmö från det tidiga 70-talet. Det var en viss competition, det var liksom en game, det var en match som skulle spelas. Och man skulle vinna, man gick inte in för att inte vinna. Han klarade inte om, till exempel om vi åkte skidor och jag kunde ta mig ner för en backe och han inte kunde, så blev han otroligt arg och tog av sig skidorna och åkte rutschbana på stjärten ner. Han kunde liksom inte klara att kanske en kvinna skulle vara bättre.
Kunde han klara att någon var bättre? Pappa. Pappa Hugo var bäst. Det tror jag faktiskt. Det var så många gånger. Det var väldigt många gånger under uppbyggnadstiden och när det började komma igång med Tele 2 ordentligt, när MTG började ta fart och så vidare, som han ibland ställer frågan och pratar, vad tror du pappa skulle tycka om det här? Och då fick man hålla med och säga att han skulle säkert tycka det var helt fantastiskt. Var Jan Stenbecks drivkraft att leva upp till kraven från pappa Hugo, den stränga affärsadvokaten? Eller handlade det om lusten från mamma Märta, den smarta, skojiga? Han använde uttrycket att det här är ju mammas och mina pengar. Det här är mammas och mina pengar. Så vi måste vara rädda om dem, pojkar. Vi måste vara rädda om mammas och mina pengar. Så han använde det uttrycket ofta. Och jag tror att det låg väldigt mycket sanning i det. I början av 90-talet tycker sig Jan Stenbecks närmaste omgivning märka en förändring. Uppenbarligen hände någonting när Jans mor då dör i november 1992. Nej, det där tog ju Jan hårt, va? Mamma, det var en stor förlust för de var så väldigt tajta de två. Då fyllde Jan också själv 50 år, va? Och det var ju bara någon dag emellan det ena och det andra. Jag undrar mig inte, det var bara han och jag när han fyllde 50 år. Jag för mig att vi satt i Gamla stan på det där hotellet. Pratade på kvällen. Mm. Ingen fest? Nej, ingen fest. Det händer någonting med honom. Det är en bit av hans själ lämnar honom. Så upplever jag det, att det blir tomt på något vis. Jag tycker 80-talet var hans så här bästa period, och var han oerhört stark. Någon till sa till Jan att jag tycker han är som Amerika, han har det bästa och det sämsta av allting. Så att det var, han täckte in det mesta. Va? Han kunde vara oerhört krävande men också oerhört entusiasmerande. Men det var inte alltid lätt att veta hur man skulle hantera en ledare som nu tycktes allt mer oberäknelig. Jag fick ju liksom provfråga lite grann hur hundarna mådde. Var hundarna idioter och mådde dåligt, då var det ju bara att lägga på. Då var det ju ingen idé att presentera det här problemet som skulle lösas eller liknande. Sätt. Tror du många var rädda för dem? Ja, absolut. Det var nog de flesta. Han var en oerhört kraftfull person. Det var ingen tvekan om det. Han kunde vara oerhört förbannad ibland, men samtidigt kunde han vara fantastiskt generös och omtänksam. Alltså man mår bra när herr Stenbeck sitter på Bahamas, kanske tagit ett glas eller så och ringer och säger jag älskar dig HC, och så lägger på luren. Förstår du vad jag menar? Det är omöjligt på andra ställen. Men så var han. De tvära kasten spred ändå osäkerhet. Man kunde inte riktigt veta. Jag kunde inte veta. Och Tjosan, kom upp. Och visst, det var ju en liten misstanke om att nu är det någonting. Nu blir det en utsköljning. Och så jag var ju på min vakt alltid. Och det var vi säkert andra också. Vi blev inte så ofta inkallade till honom. Då kom jag upp och darrade lite på manschetten och sa, nej men vad bra Tjosan att du kommer. Hör du, här ska du få se. Du som skriver så mycket. Här ska du få av mig. Det här är Dupont. Det finns sex i världen. Det är en speciell färg, förstår du. Du som skriver så mycket. Du ska ha en sån. Tack för att du är här. Och att inte veta då om man skulle bli utskälld eller om man skulle få en present. Under 90-talet får Kinnevik allt mer bilden av ett särpräglat företag. Tufft,
hårt och inte minst grabbigt. Särskilt gäller det paraplyföretaget för media, Modern Times Group, MTG, döpt efter tidskriften Moderna Tider. I provokativa annonser söker man efter folk som ska vara tillgängliga dygnet runt. Enda kvinnan bland MTG-cheferna var Kinna Belander. Du var rätt i att jargongen var grabbig, men det var bara en tunn jargong. Det var rätt van vid egentligen. Jag har ju gått på KTH i historien, så att den var inte obekant. Men under den så fanns det ingen grabbighet, skulle jag vilja säga. Utan under den var det väldigt lika. Det var resultatet som räknades. Inte vad man hade för bakgrund, vilka skolor man hade gått i, hur fina föräldrar man hade, vilket kön man hade, utan det var resultatet. Ibland var det som en stor familj. Soliga företagskonferenser på Bahamas. Andra gånger var det tuffare. Två beryktade företagskonferenser hölls i Gävle på Korsnäs. Alla chefer skulle stå till svars för vad man åstadkommit under året. Och så drar man presentationen av sitt företag, och då sitter framförallt Jan, men också de andra, men mest Jan, och ställer frågor. Varför gör du så? Vad kunde hänt annars? Hur ska du göra det? Är du inte rädd för det här? Vad är den konkurrenten? Och liksom verkligen, du får ju en enorm kunskap. Du får en bank in till ditt arbete att ta ifrån. Så de, så att vidare, de är otroligt nyttiga. Men sen de här jävla konferenserna, det är två, som du tar upp. Det är klart att det var ju väldigt hårt klimat. Det var jättehårt. På vilket sätt då? Därför han var ju väldigt elak mot den där. Så det blev ju argt. Det var hemskt otrevligt. Det är inget roligt att se en person skäller ut en annan. Man vill inte vara med. Det var mer sån här ståndrätt ungefär. Och jag och några andra fick ingå i inkvisitionen. Men så... Berätta mer. Vadå ingå i inkvisitionen? Ja, men alltså, vi liksom fick sköta avrättningen ungefär. Men sen så, alldeles innan vi skulle börja, så att jag är inte så jävla säker på att jag vill göra det. Ja, men skit i det. Vi ska inte döda någon. Vi ska bara på ett hårt och frankt sätt ta upp hur vi jobbar i det här företaget. Sen, och erkänner de sina fel och brister, då får de en gammeldansk. Det var en speciell företagskultur inom Kinnevik-gruppen på många sätt. Inte utan drag från religionens värld. Vi kom på att vi skulle hitta på ett alternativ till den katolska bikten. Så vi startade Mismanagement Fund. Och det bygger på att jag träffade då mina underlydande. Och jag fick berätta för dem mina tre viktigaste misstag jag hade begått. Sen får de rösta för dem och håller med om det. Och får vi enas här är de tre viktigaste misstagen som jag har begått. Sen får de enas om vilka misstag de har begått. Så långt för okej. Nu kommer den besvärliga delen. Sen ska ni rösta för hur mycket jag ska betala för det här. Cash. För att få syndernas förlåtelse. Så istället då för att be 1000 av Maria så får jag betala 15 000 kronor. Eller 20 eller något sånt där. Och sen satte vi de här pengarna i en fond. Mismanagement fund. Eller fond. Och tanken är att då ska mindre bemedlade medarbetare kunna söka pengar i den här fonden om de måste skicka sitt barn till sjukhus eller så att våra misstag gick till någonting bra. Det var sånt här som Jan älskade och applåderade och tyckte det var bra. Mitt i den svenska 90-talskrisen vände det till slut uppåt för Jan Stenbecks företag. Den svenska kronan har sjunkit kraftigt i värde och Korsnäs gör stora vinster på att exportera papper och kartong. Men framförallt börjar den 15-åriga satsningen på mobiltelefoni äntligen ge utdelning. Det nya GSM-nätet har tagits i drift, mobiltelefonerna kan stoppas i fickan och ska snart bli var persons egendom. Telekom gick ju mycket, mycket fortare om vi tänker antal abonnenter inom mobiltelefoni, det var ju exploderade ju helt enkelt. Vi planerade ju att ha
300 000 kunder i vårt nät år 2000, alltså 8 år senare. Jag tror vi hade 1 miljon efter 3 år. Det går så bra att Comviq och Tele2 läggs ihop i ett nytt bolag, Netcom, som delas ut till aktieägarna och noteras på börsen. Dessutom får Jan Stenbeck mer av en händelse en annan guldklimp i knät. Tidningsidén Metro. Några år senare skulle de få medalj av kungen, Idékläckarna. Ekonomen Monica Lindstedt och journalisterna Pelle Andersson och Robert Braunehjelm. De gick runt i tidningar och Svenskan och DN och banker och allt med alla bara liksom när glömde det där. Men när Jörgen Witzell, nu ansvarig för Kinneviks medieutveckling, får förslaget övertalar han Jan Stenbeck att nappa. Så jag köpte konceptet, eller inte, alltså det var inte mycket till koncept. Det var ge ut en tidning och distribuera den tunnelbanan. Ett avtal med tunnelbanan, skitbra, alltså det var ju förutsättningen då. Metro börjar delas ut i Stockholm och går med vinst redan första året. Det ska snart bli ett globalt företag med som mest ett 70-tal utgåvor i ett 20-tal länder. Kanske ännu ett exempel på Jan Stenbecks förmåga att känna på sig vad som var rätt. Han satt inte och läste så jävla mycket papper om saker och ting och tittade inte på mycket siffror. Utan han litade på sin intuition. Han berättade för mig hur man skulle värdera ett företag. Man skulle göra besök på huvudkontoret så skulle man se om det var jävligt propert. Och så skulle receptionisten, hon som satt där då och tog emot, hon skulle vara snygg men inte så där snygg så att man inte kunde släppa hennes utseende, utan hon skulle vara, kort sagt, hon skulle vara, ja, lämplig alltså för uppdraget. Trevlig och sådär, proper och exteriört okej. Okay. Och sen ska man gå in och kolla på muggen där, besökstoaletten, och var den okej okay, och receptionisten var snygg och det var välställd, då var det ett bra företag, va? Ungefär så, va? Mer än så behövdes inte, va? Enligt Jan. Någon gång så vet jag presenterade för Jan att vi skulle köpa en mobiloperatör i ett av östländerna. Och jag sa till honom att det kostar 2 miljarder drygt. Och då sa han, nej, men om det känns rätt i magen så köp det. Och då sa jag, men ska du inte ha någon affärsplan? Och det, nej, men det där är ju bara att slänga tid i sjön. Det där behöver du inte syssla med. Känns det bra i magen så gör det. Men när det kom till färgen på simkortet, alltså den här du stoppar in i telefonen, då kunde jag bli avskedad 3 gånger på en vecka. Många är vittnesmålen om hur Jan Stenbeck ägnade sig personligen åt att utforma designen, logotyperna, det som kunden mötte. Och när vi gjorde kontantkortet då satt vi ju en hund på framsidan. Och då vet jag att då var det ett oerhört fokus kring hur den här hunden skulle se ut och hur stor den skulle vara i förhållande till kortet. Så att själva konceptet med kontantkort, det var av underordnad betydelse, utan det var det 100% fokus på hunden. Men intuitionen slog inte alltid rätt. Många projekt hade också misslyckats under årens lopp. Allt ifrån 80-talets personsökare Metagram till 90-talets försök att ge sig in i IT-branschen med webbportalen everyday.se. Vi gjorde ju väldigt många dåliga affärer. Det är ju så, när man startar så många affärer som vi gjorde, så är det ju klart att en del blir väldigt bra och en del blir väldigt dåliga. Och vi gjorde alla fel, vi höll fast vid några affärer alldeles för länge. Vi borde ha lagt ner dem tidigare. Å andra sidan så några av de bästa affärerna som vi gjorde var förfärliga under många år, och sen blev de strålande i slutet. Mot slutet av 90-talet går det också alldeles lysande för Kinneviq. Allt fler plantor har vuxit sig stora nog att planteras om. Det internationella mobiltelebolaget Millicom är redan noterat på amerikanska Nasdaq-börsen. Netcom finns redan på den svenska och byter snart namn till Tele2. Mediaföretaget MTG växer stadigt i Sverige och utomlands och knoppas också av som eget börsnoterat bolag. Samma sak med tidningen Metro några år senare.
och med Transcom, kundtjänstföretaget för telefoni. På kort tid har Jan Stenbeck lyckats skapa 5 helt nya börsnoterade storföretag. Och den tidigare så kontroversielle buspojken får ett erkännande i de fina kretsarna när han 1999 blir utnämnd till årets företagare av tidningen Dagens Industri. Nu med dottern Kristina vid sin sida, 22 år gammal och på väg att skolas in i verksamheten. Samtidigt råder IT-yra i världen. Börskurserna rusar i höjden. Och när millennieskiftet närmar sig har börsvärdet på Kinnevik-sfärens bolag nått en topp på över 100 miljarder kronor. Inte konstigt om Jan Stenbeck vill fira med en rejäl fest. Och inte vilken firmafest som helst. Den här ska äga rum på självaste millennieaftonen 1999. Kinna Belander fick uppdraget att arrangera. Hade inga direktiv. Inga, ska jag vilja säga. Jag hade en påse pengar och att det skulle vara ett fint event för stockholmarna. För som det hette, Jan ville tacka stockholmarna för Metro. Det var det som var grejen, tacka för Metro. Ja, Jan ville tacka stockholmarna för Metro. Och det skulle vara ett fint evenemang. Och så fick jag en påse pengar. Hur mycket pengar fick du? Jag fick 100 miljoner. 100 miljoner. Det kunde räcka till mycket. Stockholms stad accepterade eller såg mellan fingrarna att Kinnevik annekterade hela Gamla stan för sina arrangemang. Det var liksom flera tusen programpunkter. Men det kom över 1 miljon människor. Det är faktiskt den största festen vi har haft i Stockholm. Jan Stenbeck själv gick runt i Gamla stan, klädd i den så kallade svenska dräkten som Gustav III låtit skapa. Men det finns inga bilder på Jan Stenbeck från firandet. Det finns överhuvudtaget nästan inga bilder alls på honom från slutet av 90-talet. Jan Stenbeck drar sig allt mer undan offentligheten och det lekfulla busandet tycks på väg att övergå i något annat. Det skulle vara extra märkvärdigt. Det var på något vis som att det var inte bra att tala om för Jan att det fanns en båt, samma modell som var 3 meter längre. För att han ville ha det som var längst. Men ännu dyker nya företagsidéer upp, även om också de tycks bli allt mer storslagna. I slutet av 90-talet åker Jan Stenbeck runt i Sydostasien för att förhandla om mobiltelefonilicenser för Millicom. Och i Vietnam tycker han sig upptäcka en ny affärsmöjlighet. En före detta amerikansk flottbas från Vietnamkriget, Cam Ranh Bay. Den borde man kunna göra något av. Detta var då innan Hongkong hade införlivats i Kina. Och det var ju då väldigt mycket tveksamhet vad kommer att hända med Hongkong. Och Jan hade då skisser och ritningar på det där området som var fantastiskt. Man hade då landningsbanor, man hade hamn för hangarfartyg, alltså för djupgående fartyg. Och det var ett stort område. Och Jans idé var då att om det här nu med Hongkong inte blir så bra, så skulle det här vara en riktigt fin bas för att ha som nästan en ny sån här frihandelsstat. Och då tyckte Jan det att jag skulle vara synnerligen lämplig som hamnkapten. Så att vi åkte då till Vietnam och diskuterade det där lite grann, lite försiktigt med politikerna. Vi hade ju då ett joint venture på Millicom i Vietnam. Det visar sig dock att basen numera tillhör Ryssland, som har 10 000 man stationerade där.
Så Viggo Karlund och Pelle Törnberg får order att åka till Moskva och prata med ryssarna. De får kontakt med en person som ska hjälpa till att lösa problemen. Och vi satt i ett litet rum, Pelle och jag, uppe i Lublyanka i Moskva där och väntade på den här mannen. Och in kommer en kille som var hämtad i, som är i en James Bond-film. Alltså en ryss med plommonstopp, damasker och spatserkäft. Det hade jag aldrig sett tidigare. Och han var lång och mager och han såg lite kuslig ut den här killen. Men han hade konstiga uttryckssätt också. Alla problem som vi tog upp i samband med det här, det skulle han eliminera om man menade. Eliminera problemen fysiskt eller inte, det vet vi inte. Det där blev, tack och lov ska man faktiskt säga, ingenting. Men det var ett utav många stora projekt som vi hade i gruppen. Jan Stenbeck påstod ofta att han bara var en enkel uppfödare av Bassett-hundar. En slags omvänd markering. Att alltid avvika från mängden. Sticka ut. Ett drag som fanns redan i unga år, minns hans fästmö från 70-talet. Det var ju aldrig någonting som var normalt med Janne. Det var ju alltid extra, som till exempel när vi bodde i Paris då. Så hade vi ju hunden Hubert med oss. Och jag flög ju och han jobbar på Morgan Stanley. Så då anställde han en filippinsk butler som körde runt i den här lilla bilen med en sån här chaufförshatt på sig. Och Hubert låg snällt i baksätet så att han skulle liksom gå ut och gå i Bois de Boulogne eller vad det nu kunde vara. Men det tyckte Janne var jättefnissigt. Jag vet, allt sånt här som är lite annorlunda, det är bara, han älskade det. Men det låter lite gränslöst. Gränslöst, ja. Gränslöst rolig, gränslöst på alla sätt. Too much. Allt för mycket blev det också för de anställda på Stockholms tingsrätt hösten 1998. Stenbeck har nu sålt alla sina aktier i TV4 och TV4 har svarat med en stämning. En tvist om det tidigare gemensamma annonsbolaget Airtime. Och tingsrätten försöker nu delge Jan Stenbeck stämningen. Men det visar sig att en av Sveriges största företagsledare inte går att få tag på. Delgivningsförsöken kommer i retur. Jan Stenbeck håller sig undan i flera månader. Till slut måste tingsrätten efterlysa honom via en annons i dagstidningarna. Sent om sidor ger sig Jan till känna med ett handskrivet brev från New York och erkänner mottagandet. Brevet, skrivet på ett av New Yorks finaste hotell, är daterat dagen före julafton. Det är knappast en slump att Jan Stenbeck inte befinner sig hos familjen på Long Island. Den till synes så idylliska på Lennart Girilovs målning från 80-talet. Med barn, hundar och hustrun Meryl, inredningsarkitekten. Om möjligt än mer skygg för avbildning än sin man. Först efter Jan Stenbecks död gör hon ett undantag för en amerikansk inredningstidning. Bara ett par år innan hon själv skulle avlida i cancer. I radions sommarprogram beskrev Jan Stenbeck hur han träffade henne i mitten av 70-talet. Till slut, och som antagligen var tur, mötte jag min blivande hustru på en gräsmatta på Long Island en solig morgon. Vilken underbar, sammetslen brunett, tänkte jag. Hur mycket skottstål som fanns under sammeten fick jag naturligtvis inte reda på förrän efter jag var kär igen och det var för sent. Efter giftermålet 1976 kom strax första barnet, dottern Kristina. Och i rask takt ytterligare tre, Hugo, Sofie och Max. Allt verkade perfekt. Barndomsvännen Carl Fredrik Scheele brukade ofta träffa familjen på det uppländska sommarstället Kristineholm. När han var som lyckligast, det var på Kristineholm när man satt där med honom. Och han satt där med Mary och sina barn och sin mamma. Då var han som mest lycklig, va? Då var han ju överlycklig. Va? Han var väldigt familjekär. Ja. Men nu mot slutet av 90-talet har Jan Stenbeck börjat vistas allt mer i Luxemburg. På den så kallade farmen. Den bondgård som Kinnevik köpt och låtit renovera.
Det är uppenbart att äktenskapet har börjat spricka. Och det finns många historier om Jan Stenbecks kvinnoaffärer genom tiderna. Jag tillhörde ju den där lilla klicken som fick vara med och göra allt det som alla andra hade vägrat att göra. Eller det som Jan inte ens skulle drömma om och be dem att göra. Och det var ju att hjälpa till och stoppa den damen på Arlanda som är på väg med New York-flyget. För det passar verkligen inte så bra att hon kommer idag, va? Och åka dit ut och leta efter någon. Sen förklara för henne att du ska inte åka med det här flyget. Och sen så gör henne på gott humör genom att berätta roliga historier eller vad det nu är, va? Och sen så skeppa iväg någon annan eller det ena och det andra och det tredje och fjärde. Så det har då varit mycket som har hänt som är förhoppningsvis inte känt, va? Det ska dock dröja till 1999 innan Jan Stenbeck begär skilsmässa. Två år tidigare har en servitris på Stenbecks restaurang i Gamla stan blivit med barn. Berätta det här för dig när det här hade skett. Jag var ju till och med där när det hände, vilket var i Monte Carlo under Formel 1-loppet. Jag hade ju väldigt svårt för att snacka bort det där. Så var ju det på ett sätt ett stort problem. Om det var hans son eller inte var hans son. Och det var upp och ner. Och vad ville andra barnen säga till det? Och hans hustru Meryl och det ena och andra. Jag visste om att barnet fanns. För att Jan låg ju i skilsmässa med sin hustru Meryl då. Och det hade ju varit förödande om hon hade i den här processen fått veta att det fanns ett barn vid sidan. Så att jag träffade då barnets mamma och åt lunch och försökte att dämpa och så att det inte skulle bli offentligt, va? Först 2002, när barnet är 5 år gammalt, erkänner Jan Stenbeck faderskapet. För den egna familjen förblir det en hemlighet till efter hans död. Jag har träffat barnet också, och det är en fantastisk liten krummelur. Och det hade aldrig behövts göra några DNA-tester eller något sånt, för där ser man precis den näsan, den avslöjar sig själv. Det är nu inte bara det utomäktenskapliga barnet och skilsmässan som bekymrar Jan Stenbeck. Framgångarna för Kinnevik tycks inte bestående. Millennieyran har följts av en rejäl baksmälla. IT-bolagen kraschar på löpande band. Och för Stenbecks del är bekymret framförallt det internationella mobiltelebolaget Millicom. Bolaget är svårt skuldsatt och aktiekursen störtdyker. Det var på fallrepet. Aktien var väl nere i 25 cent eller något liknande. Så det var kris. Anklagelser om mutaffärer och dåliga resultat för de andra bolagen gör inte saken bättre. När jag var och besökte honom i på den här farmen i Luxemburg då, så var man hade frukost, så var det alltid rakt bort och ringde till desken på Invik, hur öppnar Tele2-aktien nu då? Och då var liksom, och var den ned så var det att ta en gammal dansk. Och var den upp så gick han med på att gå i skogen och promenera. Var han mycket ensam då? Ja, mycket ensam. Jag tänkte på det ibland. Fan, jag kommer ihåg en gång, jag hade varit där i 14 dagar. Och så tyckte han var trist att jag skulle åka. Så han, jag måste åka. Ja, jag måste ju hem. Jag måste ju sköta mina grejer också. Men vi åker ju tillbaka sen en månad. Sådär. Och sen åkte jag hem och så stod jag skulle gå igenom dörren här. Och stod på min nyckeln och ringde det. Så jag sprang och svarade. Då var det han som ringde. Och så är det trist nu när du har åkt. Alltså det var ju så här med Jan att han...
Han la styrelsemötena på farmen i Luxemburg. Och han hade skilt sig då från sin fru och han var ganska ensam där. Och jag uppfattade honom som ganska olycklig också. Och då la han styrelsemötena 9 på måndag månad. För att vi ska vara tvungna att komma dit på söndag. Jag menar, det går inget plan så vi är där till 9. Så vi kom och bodde hos honom där och satt där på natten och pokulerade och pratade om dittan och dattan, om livet och allt möjligt då. Han mådde ju faktiskt väldigt dåligt där på de sista åren. Han vantrivdes med sin kropp. Han ville inte se ut på det där viset på slutet. Han slutade visa sig offentligt, va? Och sånt. Och sen att han inte trivdes med sitt privata liv. Han var nog, det var olycklig, va? Andra i Jan Stenbecks närhet delar dock inte bilden av att han skulle blivit mer olycklig. Nej, alltså, jag såg väl inga större förändringar egentligen. Han var väl den han var under mestadels av tiden. Nej, jag skulle inte säga att det var några större förändringar. Nej, jag tyckte inte det. Ja, alltså allra sista tiden, den sista sommaren var ju sjuk. Så den var ju annorlunda. Men om jag drar det fram till och med maj. Nej. Om någon hade frågat mig i maj, mår jag om bra eller dåligt med hamburg som man alltid har mått. Jag är övertygad att jag skulle ha svarat. Ofrånkomligt var dock John Stenbecks stadiga viktökning de sista 10 åren. Och hans matvanor har blivit beryktade, särskilt hans speciella vickningsrätt. Men det är på slutet, då brukar han göra ett eget potatismos som huvudsakligen bestod av äggulor och tjock grädde. Och lite potatis, någon slags puré blev det. Och när den då väl var klar så brukar han röra i så där mellan 1 och 2 kilo rysk kaviar, beluga. Och sen åt man det där djupt tallrik med sked så. Det var ganska gott faktiskt, men det var knappast nyttigt. Och till det drack han då gammeldansk och champagne. Medan jag brukar dricka öl eller mineralvatten och vodka. Men han bekymrade sig över det? Ja, det var ju mycket närvarande hela tiden. Och det var ju ätandet och drickandet var i någon mening ångestfyllt. Varje middag inleddes med stränga direktiv till personalen om att det skulle vara väldigt torr champagne. För den var inte lika mycket kalorier som i den här lite sötare. Och det skulle inte vara någon öl och sådär. Och så skulle det vara någon soppa på klar buljong. Men efter de första klunkarna så var ju det förlorat. Så då beställdes det in lyxkanapéer och kallbräss med rysk kaviar och sånt där. Och sen var det igång. Så att, och då är det ju hetsätande som det handlar. Leif G.W. Perssons berättelser om matorger har blivit vitt spridda. Men andra vänner känner inte igen sig i den bilden. Det var inte så. Jag har ju umgås med... Det var aldrig några excesser när vi åt. Och han drack sitt vin, han kunde ta en whisky, ett kaffet och sånt där. Och han åt inte så att det var otrevligt. För att sitter du i ett människa som enligt tidningen skulle vräka i sig så, då är det inte ens roligt att sitta ihop och äta med en sån. För då tappar man aptiten. Nej, han var noga och det var ofta han som man var i Luxemburg. Han lagade ju maten själv, va? Han var duktig på att laga mat och sådär. Han gick alltid upp sådär vid 5:30 på morgonen. Upp och fixade ordning frukost och så när man var i Luxemburg. Och alltid snyggt och rent och sånt där. Nej, han hade inte sånt för sig. De sista åren i livet visar sig John Stenbeck offentligt bara i samband med Victory Challenge, satsningen på att vinna den mest prestigefyllda seglingstävlingen i världen, America's Cup. Och på Nya Zeeland våren 2002 tar en fotograf i smyg den bild på John Stenbeck som ska bli den sista. Man kan väl efterhand gissa att han får en mindre infarkt i början av sommaren. Men det är inget jag vet, utan det är ett pussel jag lägger.
Men han uppvisar klassiska symptom, trötthet, luftvägsinfektioner, svullna fötter. Och är så den sommaren. Och den här morgonen, när han dör, då ska det vara ett styrelsemöte på farmen. Men han ställer in det så alla får flytta, styrelsemötet får flytta in till banken istället. Till kontoret i Luxemburg. Nej, men jag tror att han hade varit på sjukhuset i Luxemburg strax innan helgen. Och de sa bara, nu behåller vi dig. Och då sa han, aldrig i livet. Jag menar, jag tror inte han ville vara sjuk. Han var livrädd. Om han var livrädd eller hatade läkare eller någonting sånt. Varför vet jag inte, men det bara var så. En av de allra sista som träffar Jan Stenbeck på farmen i Luxemburg är den amerikanske investeraren David Marcus. I was there for a board meeting and I happened to see Jan at his home there and realized that it was clear he wasn't feeling well. Men att åka till närmaste sjukhus är inte att tänka på. Jan Stenbeck ger order om att han ska flygas till det exklusiva American Hospital i Paris för en kontroll. Do you think he was aware of the seriousness of the situation himself? I don't think so. As I said, you know, I surely didn't. Sitting there with him. Was he reluctant going to Paris? No, I don't. I mean, ultimately, he went, and I think that. You know, the idea was to go, figure out what's wrong, deal with it, get back to work. Unfortunately, it didn't happen that way. Klockan är 6:30, Ekonyheter. Finansmannen Jan Stenbeck är död. Han avled igår kväll på ett sjukhus i Paris i sviterna efter en hjärtinfarkt. Han blev 59 år. För Kinnevikbolagens direktörer blir de närmaste dagarna kaotiska. Då kom ju massa rykten om att det skulle inte finnas några pengar i bolagen och redovisningen inte skulle vara okej. Och aktierna dök i botten. Det skulle uppstå spekulation, har han tagit livet av sig? Och folk gjorde så att säga, liknelser med Krügerkrasch och annat och han dog i samma stad som Krüger och annat där, så att spekulationerna var i full gång. Men oron stillas sen det står klart att dottern Kristina är beredd att ta över ledningen. Där tog ju Kristina kommandot väldigt snabbt då. Var det självklart det att hon skulle göra det? Hon tog väl på sig den rollen. Eftersom hon var äldst då. Hon var ju ändå 25 år. Och ja. Då får man bara lyfta på hatten. Hallå! Det blir några inskolningsår med förre Volvo-chefen Per G. Gyllenhammar som styrelseordförande innan Kristina Stenbeck tar över ordförandeskapet för Kina. Titta inte in i min här. Jag tror jag har fått mycket från min far. Jag tror många i organisationen har fått också det. Så för mig är det, han lever vidare, definitivt. Och gruppens bolag, som nu samlats under namnet Our Group, fortsätter att växa. Idag har de företag som Jan Stenbeck startade verksamhet i över 60 länder och en sammanlagd omsättning på runt 100 miljarder kronor. Vore det ett enda bolag skulle det hamna på listan bland de 10 största i Sverige. För 25 år sedan, kontroversiell som få i svensk näringsliv. I efterhand är bilden av Jan Stenbeck en annan. Televerkets förre generaldirektör till exempel är rent av tacksam. Monopolsaga var all, en omöjlig lösning. Framförallt så var det ju tecken i skyn för många anställda inom Televerket. Det här kommer. Det här är första steget.
Och det var ju tacksam för att få den draghjälpen. Och i Fagersta, den ort där Stenbeck var som mest avskydd, där arbetar idag runt 2000 personer i de delar av bruket som trots allt blev kvar. Och det vänsterpartistiska kommunalrådet är ganska nöjd med Jan Stenbecks insats. Många av de förändringar som var med och bidrog till, de har ju på sitt sätt lagt grunden för var vi är idag. Så att, men man får inte förväxla resultatet med hans motiv. Han hade inga ädla motiv varken för Fagerstas eller stålindustrins framtid. Men det hampade sig så att en del saker kanske var bra att släppa i tid. Och Percy Barnevik, som hoppade av Stenbecksfären och blev betraktad som fiende, säger så här idag. Det var en djärv kille. Han hade fantasi och han hade kraft och mod att bryta ner de här statliga monopolen som inte liksom var så lockande kanske utifrån sett och bygga upp ny verksamhet. Spåren från Jans arbete kommer att vara kvar länge efter honom. Kvar kommer också alla historierna att leva. Ryktena, myterna och förenklingarna. Det känns som att man försöker mytifiera honom och göra honom till en tvåsidig person. Han var väldigt hård och jävla konferenser och när han var arg var det obehagligt och hålla ut en sån sida. Och sen säga, men å andra sidan kunde han också vara snäll och väldigt omsorgsfull och emotionell. Och så. Men det är inte sant. Därför att han har naturligtvis inte två sidor. Han har naturligtvis 102 sidor som alla andra. Han var ju barnslig, va? Det är det jag tycker är kul. Man var med honom så blev man barnslig själv, va? Det smittade av sig det med. Man kände sig aldrig vuxen, va? Utan alla var farbröder. Även om man själv är farbror idag så var alla andra, det var där gubbarna där borta. Och så. Han var grabb hela tiden. Han ville vara en evig rebellen. Du ser bilden där från styrelsemötet, staying alive. Men precis så ville han bli sedd. Komma bakifrån och bara slå till. Har du fått reda på när han dog egentligen? Nej. Men han har ju aldrig dött. Nej. Han har bara försvunnit. Så att han lever vidare och det är på något vis som på begravningen också. Jag nästan väntade bara att kistlocket skulle slås upp och så skulle han då sätta sig och säga, jaha, nu ska jag se, sitter ni här? Ni borde väl bättre vara ni var och jobbade. Det här är väl inte bra för Kinnevik? Jaha, och där sitter du och du och du, jaha. Så att... Thank you.